Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min kanal. Nu är det några videor sedan vi gjorde en svensk video, så nu tänkte jag att det blir en svensk video. Och i dagens video tänkte jag att vi skulle måla om eller slash bygga om en tysk DB malmvagn som är brun till LKBs guldvagn. Den tyska malmvagnen är inte riktigt lik guldvagnen, för den är inte lika lång. Men jag tänkte att med lite fix och så kanske vi kan få den att likna relativt bra. Och den här videon kommer bli i två delar. Så nu första delen blir lite grunder och grundmålning. Och sen andra delen blir lite mer detaljering. Tycker ni det här låter som en kul idé, så blir jag jätteglad ifall ni vill prenumerera och likea den här videon. Och kommentera och dela klippet, så att fler kan få glädje av den här videon och så att vi kan bli större här på YouTube. Tack också för att vi har nått 20 prenumeranter. Och nu undrar jag, skulle vi kunna nå 50 prenumeranter så skulle jag bli superglad. Och då blir det en väldigt stor unboxing kan jag säga. Så det vill ni inte missa, så prenumerera. Så kör vi igång videon och så får ni ha en bra dag. Så vi börjar här, så skrev jag ut modellen som den ser ut, och det är faktiskt bara Rocco än så länge vad jag vet som har gjort LKABs guldvagn i modell. Tyvärr är den slutsåld, och ska du hitta den får du göra det på begagnatmarknaden typ Tradera, och där läggs den ut ibland, men då brukar den gå upp farligt mycket pris, upp över 2000 det sättet. Och ett vanligt nytt sätt med de klassiska vagnarna brukar ligga någonstans runt 1,5 i ny pris. Så då är det inte alla som tycker det kanske är så värt det, men nu ska jag visa att man kan faktiskt bygga en ungefärlig modell med en billigare DB-skänkevagn. Eller DB-skänkevagn, DB-vagn, DB-malmvagn. Vi börjar med att maskera lite olika sidor på vagnen, för att vi vill kanske inte måla hela vagnen i färg. Sen vet jag inte riktigt, vi får se lite hur vi gör. Jag har inte riktigt bestämt mig hur mycket vi ska måla, men jag tänker att vi försöker efterlikna den verkliga vagnen så mycket som möjligt. Så vi börjar här då med att maskera lite på där kolen kommer ut på sidan av vagnen. Så kör vi andra sidan av vagnen då. Så, då går vi över till målningen då, och idag ska vi köra med Humbrol 69 gul gloss färg. För att jag tror att den kan efterlikna ganska så bra. Så vi börjar med att måla med den färgen. ...24 timmar senare. Thank you.
Så, då är vi klara med grundmålningen. Fortsättning följer i nästa avsnitt. Och glöm inte att prenumerera så att ni inte missar det avsnittet.